Är du på jakt efter en e-märkt router att montera i ett fordon? Då kan EN2000 vara modellen för dig. Häng med, ska jag berätta mer. EN2000 är en fordonsklassad router som är e-märkt och då godkänd för montering i fordon. Den har dubbla nätverksportar och den har ett kraftfullt wifi som tillval. Och den här routern kan användas både för att hämta data från till exempel en fordonsdator eller för att sprida wifi i det fordon där den sitter monterad. Och tack vare att wifi-delen i den här har stöd för både 2,4 och 5 GHz wifi så har den en kapacitet att ta hand om många användare på en gång. Hundratals användare är inget problem. Den här routern den har tillval som RS-232 och RS-485 om du har äldre seriell utrustning som ska kunna kopplas till den här routern. Routern har stöd för LTE Cat 4, det vill säga upp till 150 megabit per sekund i överföringshastighet. Och den har då dubbla SIM-platser, vilket gör det möjligt att växla mellan en primär och en sekundär operatör. Något som kan vara väldigt viktigt just när man har installerat den i ett fordon. Och om man har ett fordon som färdas på vägen så vill man ju då att routern ska kunna växla över till en andra operatör om man är på en plats där den primära operatören inte har någon täckning till exempel. Den här routern den har en kraftfull processor och en rad olika säkerhetsfunktioner. Den har bland annat VPN-stöd och IP6-stöd och den har en inbyggd brandvägg. Och har man fordon som är ute och rör sig över en stor yta så kan det vara bra med möjligheten att konfigurera och fjärradministrera de här med hjälp av en molntjänst. Och från en Core Network så finns det en tjänst som heter EnCloud som gör det möjligt att gå in och titta på inställningarna för varje specifik router som man har i drift. För mer information om den här fordonsroutern besök vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack och hej!